ta plats i soffan. Skrattar. Ja. Nej, men jag tycker det är härligt. Det var kul. Först använde du gitarren som rytminstrument och sen som balalaika. Exakt. Balalaika. Nej, vad det går. Enormt hyllad är du. Ja, tack. Ja, skivan i alla fall. Ja, precis. Och grattis nominerad också. Ja, visst. Det är underbart. Det är härliga tider. Juletider. Det är juletider. Du, jag har ju inte hört hela plattan, men jag har läst om det. Mm. Och då finns det en del nyckelord som är väldigt intressanta. Basken är ett. Basken, ja. Underbara basken. Älskar du basken? Jag älskar basken. Verkligen. Maten och... Maten, kultur. Jag tycker det är en av de få ställena i Europa där liksom varje måltid, varje möte, varje liksom promenad, allting bara in är så otroligt mycket kultur, eller den kulturen, den är liksom påträngande överallt i bergsbyar ner till liksom Donostea. Går rakt in i själva kroppen. Faktiskt, jag är stort. Men har du skapat musik där också, eller har du jag väl inte riktigt gjort. Jag har mest bara åkt runt där lite grann och ätit ungefär. Men det leder ju till att man skriver musik. Mm. Du bodde ju länge i USA. Mm. Och det hör man ju här också. Det här är ju väldigt amerikanskt inspirerat. Ja, absolut. Ja. Det blir inte bättre än så, va? Nej, precis. Det finns ju fantastiskt mycket bra musik från hela världen. Men amerikansk musik ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Och varför kommer du hem nu då? Är du redo? Ja, jag kom hem. Det var ju när jag var yngre som jag bodde i USA. Men så nu är jag bara... Jag är redo. Precis. Men du, plattan heter Wild Humans, men U är utbyte mot ett X. Varför? Ja, det är ju, finns ju massa förklaringar till det egentligen. Men det är roligare om man inte berättar varför, tycker jag. På något sätt. Men är det bara liksom, språklek? Liksom, ja, men jag tycker det är estetiskt tilltalande. Jag tycker också att det finns ju någon slags... Hur vi kryssar över misstag på enklaste möjliga sätt. Så sätter man ett kryss när man skriver med skrivmaskin. Förr i tiden så bara... sätta ett kryss här. För det behöver, man kan ju leka med vokalen. Det behöver ju inte vara humans, det kan ju vara he-mans. Exakt. Hen-mans. Det kan ju vara massa olika massa saker. Lite listigt där. Man märker ju att det liksom andas ju kultur och det osar kultur. När i livet upptäckte du att det här med musik kommer vara så viktigt för dig som det är? Det har nog smygit sig på. Och jag inser nu att det är liksom en sån otroligt stor, att det verkligen är för mig den yttersta konstformen. Liksom, verkligen. Jag har alltid tyckt att musik inte riktigt var konst. Eller jag tyckte det som barn så var man ju mer matad med någonting annat. Liksom. Men med åren så har jag förstått att det är en sjuk liksom, konstyttring. Ja, det är den effektivaste känsloförstärkaren. Det är verkligen det. Det är verkligen det. För mig i alla fall. Det är väldigt påtagligt. Mitt första så här minne som jag har av musik, det var jag var väl kanske 10-12, jag spelade trombon i en sån här orkester med. Och hela skolan var där och föräldrar och allting och spelade vi Wilhelm Tell Overture som är ganska komplicerad. I 10-årsåldern? Ja, i 10-12 års ålder. Det lät ju fruktansvärt, men jag minns att jag liksom alla hår på hela gåshuden. Det var ett sånt ögonblick. Men Christian, vi började med att säga att du är enormt hyllad. Folk jämför dig med Leonard Cohen. Är det någon som har influerat under åren? Han har absolut influerat mig jättemycket som textförfattare. Och som liksom... Men visst har inte du träffat Leonard Cohen? Jo, jag har träffat honom. Jag spelade förband till honom på Sevierro i Helsingborg. Så. Och då stod han faktiskt bredvid scenen sådär, och kollade på hela vår spelning, vilket bara det säger. Gjorde han tummen upp? Ja, men han efteråt kom han faktiskt upp och bara, Christian, that was beautiful. Hur var det? Wow. Det var ju sjukt. Han bjöd på whisky. Nej, vilken skulle det få? Vilken sort? Exakt, vad långsam du var! Ska vi prata om döda män och whisky här? Alltså? Ja, nej, vi vill lyssna mer. Det hinner vi inte tyvärr idag, men du är hjärtligt välkommen en annan gång också. Ja, fantastiskt. Tack, jättekul att träffa dig, Christian. Tusen tack. Balalaika hade han inte tänkt på själv. Det hade du.